Senare hör jag på nyheterna hur två bilar, en vit Volvo och en lastbil, har påträffats i en sjö i Småland. Bilarna har bränts sönder, förmodligen med hjälp av tändstickor i bensintankarna. Det sägs inget om lastbilens innehåll. Kanske gjorde Jack sig av med det på något sätt. Kanske sålde han alltihop. Vad vet jag. Paret Valdemann återvänder hem. Jag hör hans Erik uttala sig i radio, förmedla sin bestörtning över det som hänt hans älskade konst. Men hur hans tankar främst går till de dödas anhöriga. Konst går inte att ersätta, det erkänner han. Men ett konstverk framstår som ynkligt obetydligt i relation till det som har hänt. Jag tänker på huset. Ser framför mig hur det brinner till grunden. David ringer under eftermiddagen och frågar två saker. Han frågar om vi kan ses och om han kan bo här tills mina föräldrar kommer tillbaka från Paris. Jag orkar inte bo hemma hos mamma och pappa, säger han. Men jag vill vara kvar här ute och jag vill vara med dig. Bara tills dina föräldrar kommer tillbaka, är det okej? Du får vara här mycket längre än så om du vill. Han frågar mig om jag vill åka med honom och packa hans väska. Men jag säger nej. Just idag är jag rädd för att gå ut. Utan att riktigt förstå varför. När det ringer på dörren står han utanför med en liten ryggsäck över ena axeln och en cigarett i handen. Det är första gången han är här längre än några timmar. Och det känns märkligt. Vi gör inte så mycket. Ser en Batman-film på tv. Jag ligger på hans bröst i soffan och han tillbringar större delen av filmen med näsan i mitt hår. Lukta inte mitt hår, säger jag. Det luktar inte gott. Jo, det gör det, säger han. Och det dröjer en stund innan jag börjar gråta. Han håller om mig hårdare. Den natten sov vi i mina föräldrars dubbelsäng. Liggande i mörkret intill mig frågar han vad som hände ute vid huset. Det känns varken svårare eller enklare att säga det till David. Han frågar något ibland. Men ofta, när jag tystnar, ligger han bara stilla och väntar på att jag ska fortsätta. Han ifrågasätter ingenting, bara lyssnar. Jag säger samma saker som jag sagt till Dante. Redogör för samma händelseförlopp. Jag vet inte om jag vill berätta om huset. Hur det ändrade färg. Viskningarna. Hur det svalde möbler. Det kommer säga mer om mig än om huset. Sanningen sitter fast i mig. För långt in för att jag ska kunna röra vid den just nu. Och jag tänker på det Sara sa. Att den kommer bli till en cancer. Det som kanske är konstigast av allt är att jag redan hade sett det här. På något vis.